Tjenare! Jag tänkte gå igenom tentauppgifterna här nu, för att jag tror att en video är nog det snabbaste och enklaste sättet för oss att göra det här på. Enklare än att försöka göra det i skrift. Så vi kör så här då, ska vi se. Combo. Där har vi den där första frågan då. Du får till uppgift att dimensionera en tilläggsisolering. Dubbelgips, 70-regel, mineralull som ska utföras mellan två bostäder på en betongvägg enligt figuren nedan. Från vilken frekvens måste konstruktionen ge förbättrad duftljusisolering och vilken resonansfrekvens får tilläggskonstruktionen högst ha? Okej. Den här frågan handlar ju då om vilka ljudkrav vi har. Och jag ska se här att vi tittade på vad det föreläsning. Den här tror jag. Precis. Här. Att från och med 99 så infördes ju då ljudkrav från 50 hertz i bostäder. Och det här hänger ihop med att man börjar bygga i trä igen. För innan så mätte man ju från 100 hertz. Och det är ju något som man gör internationellt också. Generellt så är byggakustikmätningar från 100 hertz. Men då har vi den här diskrepansen mellan objektivt och subjektivt. Men genom att gå ner och mäta från 50 hertz i ett utökat frekvensområde så stämmer det bättre. Även om det inte är helt i mål så är det ändå en väsentlig förbättring. Så att Sverige har krav från 50 hertz i bostäder, 100 hertz i verksamhetslokaler generellt kan man säga. Det finns kanske några enstaka fall där man även har från 50 hertz i lokaler, men det är undantaget. Ska se. Och här har vi det också när vi tittar på ja, stegljud. Detsamma gäller för luftljud. Det finns ju även en diskussion som pågår att eventuellt kanske utöka det ännu mer och gå ännu längre ner i frekvens. Men det här är ju framtiden så det finns bara med som en rekommendation i dagsläget och inte som ett bindande krav. Så svaret på den där första frågan är ju då från 50 hertz. Vad hade det istället varit mellan till exempel två lärosalar eller någonting sånt? Då hade ju svaret varit från 100 hertz. Och nästa fråga då. Vilken resonansfrekvens får tilläggskonstruktionen högst ha? Vi ska se vilken föreläsning kan det ha varit. Nu är jag inne på trean här. Eller var det? Nej, det är nog i fjärde lektionen. Ska vi ta en titt på här. Resonance, precis. Det här ja. Mass spring mass system. Så vi scrollar fram lite grann. Här har vi det ja. Så det här visade jag ju i föreläsningen med ett sånt här med gummisnoddar och en liten massa som jag studsade eller fick den att dingla upp och ner med vissa frekvenser. Och för att få isolering och dämpning så måste vi upp över resonansfrekvensen. Och det här betyder ju att när man som i den här tentauppgiften har en vägg här, då kommer den här påbyggnadskonstruktionen att ha en viss resonansfrekvens. Och då får vi ju istället, vi får inte dämpning utan vi får till och med en förstärkning just där. Och då måste vi ta hänsyn till det här när vi gör en sån här påbyggnad så att våran lägsta störningsfrekvens hamnar högre upp än väggens resonansfrekvens. Och det ska vara då en faktor roten ur 2. Det här. Störningsfrekvensen måste vara större än roten ur 2 gånger väggens resonansfrekvens. Och i det här fallet då, eftersom att det är en bostad, ja då blir den lägsta störningsfrekvensen 50 hertz. Alltså 50 måste vara större än roten ur 2 gånger FR. Och slår vi då bara 50 delat med roten ur 2, 35 hertz. Så, vi måste alltså dimensionera så att den hamnar på 35 hertz eller lägre. Då kommer vi få en hela det dimensionerande området av ljud, 50 hertz uppåt, hamnar ju då här. Och vi får en förbättrad ljudisolering. Det var 1A. Då har vi 1B då här. Varför ska man inte mäta ljudtrycksnivån i mottagarrummet nära skiljeväggen då man utför en horisontell mätning av luftljudsisolering? Och hur påverkas den uppmätta luftljudsisoleringen i så fall jämfört med det verkliga värdet? Det här var väl någonting vi tittade på labben där. Och ja, men vad är det som händer här nu? Först och främst, vi ska se om jag till och med kan testa här min nya Wacom. Jag fick lite feedback här efter kursen också för folk som önskar på att det vore bra att ha en whiteboard. Så att nu ska vi prova här med Microsoft Whiteboard och se hur det fungerar med en sån här liten penna. Det
jag är inte så skillad så det kan ju se ut som att jag försöker göra det här med vänster hand, men ja. Det är värt ett försök i alla fall. Vi provar. Om vi har två rum. Nähä, det där gick. Nu ritar den, så ja. Två rum så här. Och en skiljevägg mellan dem. Och vad var nu frågan här då? Det var att varför vi ska mäta nära skiljeväggen, ja precis. För vi sätter ju upp då här i sändarrummet har vi då en högtalare. Den där bollen som strålar ut ett förfärligt oljud. Och då kommer det ju bli ett direktljud när man är nära den här ljudkällan och så blir det mer och mer efterklangsljud ju längre bort man kommer. Det vill säga alltså att nära högtalaren så blir det ju starkare och starkare tills du kommer till ett visst avstånd då det som jämnar ut sig och sen så får du samma ljudtryck oavsett vart du mäter. Och det är det vi vill göra genom att först ställer vi högtalaren på den här sidan av rummet så att vi är säkra på att vi inte skjuter in en massa direktljud rätt in i väggen. För om vi gör det, då kommer vi ju excitera väggen mycket mer än vad det är tänkt med. Vi vill ju excitera väggen med efterklangsfältet och även mäta i efterklangsfältet så att vi är säkra på att det vi mäter med våran ljudnivåmätare, det är också det som far in i väggen. Och det blir det ju om vi sätter högtalaren här borta om vi håller oss på behörigt avstånd från den. Så att vi mäter någonstans i den här zonen till exempel. Men frågan var ju då nu här, vad händer i mottagarrummet? För det här är ju sändarrummet. Åh, herregud så fult det blir. Kräver en del övning tror jag innan det här kommer bli bra. Stavar till och med fel. Rum, mottagarrum. Sådär. Så vi skjuter ju härifrån och in hit. Så då ska vi se. Frågan var varför ska man inte mäta ljudtrycksnivån i mottagaren nära skiljevägen? Ja, varför ska man inte mäta i den här zonen? Utan det är ju då för att i det här fallet så kommer väggen exciteras av ljudtrycket här inne och börja vibrera. Det betyder att den här väggen kommer i sig att fungera som en högtalare. Vilket gör att om vi stoppar micken alldeles nära den här väggen, då kommer vi mäta en mycket högre ljudtrycksnivå här än om vi går ut här. Så vi kommer som få ett direktfält av ljud här nära väggen. Men om vi backar ut en bit i rummet här så hamnar vi i efterklangsfältet. Och det betyder att här påverkas den uppmätta ljudnivån väldigt mycket av avståndet till väggen. Medan när vi backar ut utanför efterklangsradien så blir det samma resultat oavsett vart vi sätter micken. Det är det som kallas för ett diffust ljudfält. Och om vi då istället råkar göra mätningar här jättenära skiljeväggen, då kommer vi alltså att mäta en för hög ljudtrycksnivå i mottagarrummet. Och nu ska vi se. Oj, jag kommer åt någon konstig knapp här som man kan. Nej, det där var inte riktigt rätt här. Ska man kan. Hur flyttar man? Där kan vi ta musen och fuska lite grann. Hur såg nu formen ut för det där? Det går snabbare än att jag försöker rita den här med luftljusisolering. Sändarrum minus mottagarrum minus 10 log AM genom S. Om vi mäter en för hög ljudtrycksnivå i mottagarrummet, om LM blir för stor på grund av att vi stoppar micken här. Ja, då blir ju LS minus LM. Om den där växer, då krymper ju R. Alltså kommer vi mäta en sämre luftljudsisolering än vad den egentligen är. Medan om vi istället stoppar micken här ute i efterklangsfältet. Nu ska vi ju inte bara göra en mätning, utan man gör ju antingen typ 4-5 punkter. Eller att man sveper runt den och får ett rumsmedelvärde. Det är ju betydligt bättre. Jag vill ha en röd och så gör vi en liten. Det där ska vi inte göra. Den där är okej. Det är sådär vi vill göra. Då mäter vi i efterklangsfältet. Och detsamma gäller ju här. Alltså vi vill stoppa micken och mäta i efterklangsfältet. Vi vill inte mäta i närfältet från högtalaren. Det går fet bort. Sådär. Så om vi mäter nära skiljeväggen, då kommer vi kommer att mäta en för hög ljudtrycksnivå och den uppmätta luftljudsisoleringen
kommer att bli sämre än vad det egentligen är. Och om, analogt, då, om vi stoppar micken här nära högtalaren, då kommer vi mäta en för hög ljudtrycksnivå i sändarrummet, för här blir jättestarkt ljud jämfört med här. Och när vi då räknar ut den här då, om LS blir för stor, ja, då kommer vi att överskatta luftljusisoleringen, så då blir den ju riktigt bra istället. Ja, det var den uppgiften. Då går vi vidare här. C. Kommer det vara ekvivalent eller maximal ljudtrycksnivå som blir dimensionerad för buller från ytterkällor i bostad i nedan beskrivna fall? Motivera ditt svar. I första fallet är vi då nära NUS vid sjukhuset här i Umeå. Och där flyger en ambulanshelikopter till och från lite då och då. En sån här helikopter, den ger ju upphov till ljudtryck på väldigt starka ljudtryck. Det kanske sticker upp mot 100 dB, jag vet inte exakt, men ja, det blir väldigt, väldigt starkt, så det är helt klart den som kommer dimensionera. Och ofta så kommer det ju vara, se om vi kan göra den här lite snyggare, en fin liten skiss, men sudda bort den, vi behöver inte den mer nu. Ska vi se här istället då, att om vi tar svart penna då, och så tänker vi oss att vi har tid här. Och ljudtryck på den här. Ja, sekunder. Ja, det spelar ingen roll egentligen. Och så har vi en helikopter. Vi kommer ha någon bakgrundsljud som ligger på, och så kommer helikopterpassagen och så är det tyst i övrigt. Och så kommer en till helikopter. Och så är det tyst. Och en till helikopter så här. Då kanske vi får en ekvivalent nivå som ligger här. LEG, nej det var ju inte det jag ville. LE, ah, vad svårt det var. LEQ. Om vi dimensionerar mot LEQ här, då kommer ju varenda människa vakna så fort den här kommer på natten och det blir väldigt störande. Utan här är det ju LMAX som är intressant. Det är ju tyst, mer, eller tyst, maxnivåerna, pikarna kommer att vara väldigt prominenta i förhållande till totalen över ett dygn. Alltså måste vi titta på maxnivån. Om vi istället hade haft ett fall där det inte blir några sådana prominenta toppar utan det ligger lite mer jämnt så här, då är det ju mer ekvivalentnivån som gäller. Och jag vet, här var en liten grej som dök upp på tentorna när jag satt och rättade också. Och det var en grej jag pratade om på föreläsningen där, att det finns en liten tumregel att om du har en differens på 15 dB mellan min och max. Vad jag menar med det är i alla fall att om du har en skillnad mellan ekvivalent och max som är mer än 15 dB, då kommer det sannolikt att bli maxnivån som är dimensionerande. Om skillnaden mellan ekvivalent och max är mindre än 15 dB så är det förmodligen ekvivalentnivån som blir dimensionerande. Det är inte så där att man ska dimensionera mot ekvivalentnivån och lägga på 15 dB. Det blir ju fel, för vad händer om skillnaden mellan ekvivalent och max är 50 dB? Om det låter 100 dB när helikoptern flyger över och så ligger det på 45 i övrig tid. Och så lägger vi på 15 dB och det blir inte bra. Det funkar inte. Utan vi måste titta på den faktiska piken som blir på den här maxnivån. Och så dimensionerar vi för den, om det ser ut på det här fallet. Så det är A-uppgiften där då. Då ska vi se B då. Nära en lågtrafikerad bussgata. Här var det lite förvirring om vad som händer i ett sådant fall. Men det blir ju... Det blir samma sak där, för vi har en lågtrafikerad bussgata, det vill säga, och så var det också nära gatan, för att vara lite övertydlig där. Att om ni har, tänk att ni har en gata som går alldeles utanför ert sovrumsfönstret. Det är ganska lite trafik på den här gatan, den är lågtrafikerad. Men det går bussar där, alltså finns det någon busshållplats någonstans i närheten. Och den kommer, och den, jädrans vilken stor spindel jag fick syn på mitt fönster nu. Jesus Christ. Hohoho, typ sådär stor. Jag vet inte vart han har kommit ifrån. Ja, han får också lära sig lite grann om akustik. Vart var jag någonstans? Jo, vi har en bussgata som går alldeles nära
sovrumsfönstret här. Och så kommer det lite då och då en buss. Hur kommer ljudtrycksnivån att se ut över tid? Ja, det kommer vara tyst merparten. Och sen när det kommer en buss så blir det en riktig jädrans topp. Så är det tyst i övrigt. Och så kommer en bussens topp. Och så fortsätter det sådär. Så det är ju samma typ principiella utseende på kurvan som i det förra fallet. Och det blir då även här då maxnivån som är den relevanta att dimensionera för. För om ekvivalenten ligger här nere. Då blir det ingen succé att dimensionera på ekvivalenten. Utan vi måste dimensionera för maxnivån. Det är det värst utsatta. Så det blir samma svar på båda de där och samma motivation. Samma motivering på bägge uppgifterna här. Så då är vi bort den. Ska vi se vad som kommer härnäst. I tabellen nedan anges resultat från en mätning av luftljusisolering mellan två lägenheter. Rummen är lika stora och har dimensionerna LVH 10 4 gånger 2,5 i figuren. Om en ljudfälla aktiveras i det ena rummet som producerar en ljudtrycksnivå i efterklangsfältet på 90 dB 1000 Hz. Vad blir då ljudtrycksnivån från denna ljudkälla i det andra rummet? Och så har vi en hel tabell här. Ja, vad behöver vi för att lösa denna då? Då ska vi kolla i formelsamlingen här nu. Vi har ju då den här reduktionstal, sändarrumsnivå, mottagarrumsnivå, minus 10 gånger log AM genom S. Undrar om man skulle ha haft... Vi kan se vad som är känt egentligen här. Det är egentligen bara 1000 Hz som vi behöver titta på, vi kan ju strunta i de andra. Det är L1 är 100 dB, vi vet att den är 100 dB i sändarrummet vid en mätning. Den är 39 dB i mottagarrummet. Vi har efterklangstiden och vi har AM. Och vi har alla rumsdimensioner. Ja, då kan vi ju räkna ut vad reduktionstalet blir. Vi vet LS, vi vet LM, vi vet AM och vi vet S. Så det är bara att slå ut det där och kolla vad vi får då. Jag ska dra upp den på andra skärmen här så jag hänger med på vad som händer. Så kan vi väl prova att växla till det här läget så det blir lite tydligare. Vi hade då, nu ska vi se, L1 är lika med 100. L2 är lika med 39 dB. T var lika med 0,8 sekunder. Och AM var 20,0. S, den visste vi också då. Den var 10 gånger 2,5 meter. 25 kvadratmeter. L1, L2, T, AM och S. Har vi nu allt det vi behöver för att räkna ut vad R blir? LS minus LM minus 10 gånger log AM genom S. Ja, nu kallar jag den för L1 och L2, men ja, det är ju samma sak. Minus 10 log AM genom S. Fick jag det där rätt nu? L1 minus L2 minus 10 log AM genom S. LS minus LM minus 10 log AM genom S. Ja, verkar stämma bra det där. Är lika med då alltså 100 minus 39 minus 10 log AM genom S är lika med, och då slår vi på den gamla hedliga trotjänaren här. 100 minus 39 minus 10 gånger logaritmen för 20 genom 25. 62. Nu har vi reduktionstalet där och vid 1000 Hz då, märk väl. Det här är ju bara ett enda tersband. Vi har ju massa tersband. Men frågan var ju bara, hur ser det ut vid 1000 Hz? Så nu vet vi vad R är. Om man då startar en ljudkälla på 90 dB
Vad blir då ljudtrycksnivån i det andra rummet? Ja, då kan vi använda samma formel som här som tidigare. Den. Och vi vet R, vi vet L1, men vi vill veta vad L2 är. Det är den som är sökt. Ja, då löser vi ut L2 ur den där. L1 minus R minus 10 log AM genom S. Åh, så fult. Jag vet så hemskt mycket om ursäkt, men jag kan inte hjälpa det. Men övning är färdighet i alla fall. Nu ska vi se. 90 dB var det på den här ljudkällan. Så 90 minus det vi räknade fram i den förra uppgiften. Minus 10 log AM genom S. Och då får vi vad då? 90 minus 62 minus 10 log 20 genom 25. 29 dB. Där har ni svaret. Så. Yes. Då kan vi köra vidare här. Sudda bort det här. I figuren nedan visas standardiserad ljudnivåskillnad för en lätt vägg mellan två lärosalar. Varför är ljudisoleringen dålig? Väldigt dålig runt 80 Hz. Här ser ni en riktig dipp. Och det här hänger ihop med vilken föreläsning var vi pratade om det här, tror. Måste jag vara i trean eller fyran? Ska se om jag hittar den. Det är det här med. Där, dubbelvägsresonansen. Det här kan ni ju, om ni vill färska upp minnet, gå tillbaka och kika i den föreläsningsinspelningen på genomgången av det här. Men väggen har ju en resonansfrekvens där den kommer verkligen att sjunga med ordentligt. Det behöver nästan ingen energi alls för att sätta igång den vid resonans. Och det gör ju också då att ljudisoleringen blir dålig i det här området. Och typiskt är ju med detta väggar är att de har en resonansfrekvens som ligger någonstans i området 30-100 Hz för typiskt vanligt förekommande konstruktioner. Väggen har liksom en egen frekvens som verkligt, verkligt markant som den svänger med ordentligt. Och är det en tjockare vägg då faller den där frekvensen som i det här fallet. Vad irriterande med den här grejen som kom fram. Ah, sluta! 95-regel och 70-regel var det här. Så med 95-regel då ökar vi luftspalten vid en mjukare fjäder. Alltså går den här dippen ner. Och med en tunnare vägg, 70-regel, ja då åker den uppåt istället. Så där har vi svaret på den frågan. Och så har vi den sista här då. Parkeringssensorn på en bil skickar ut ultraljud för att mäta avståndet till bilen framför. Det tar 9 millisekunder från det att ljudet skickas ut till att reflexen detekteras i sensorn igen. Vilket avstånd är det till bilen framför? Ja, det ska vi se här då. Vi har alltså en, vi behöver inte köra den med röd utan vi tar en svart penna. En liten högtalare som pang skickar ut en ljudpuls som då reflekteras här i en yta. Ja, det kan ju vara i en bil och vi gör den. Åh, så ful bil. Jag vet så hemskt mycket om ursäkt, men. Den skjuter ut en ljudpuls. Pang! Ljudpulsen studsar tillbaks och plockas upp av en sensor här med en mikrofon. Och den mäter då hur lång tid tog det från att det här ljudet skickades ut tills det studsade och kom tillbaka. Och den tiden var ju då 9 millisekunder. Och så vill vi veta då, hur långt var det här avståndet? Ja. Sträckan är ju hastigheten gånger tiden. Tiden är känd. Hastigheten är känd. Man brukar kalla den när man pratar om ljud. Alltså C är lika med 343 meter per sekund. Så sträckan här, den totala sträckan märker väl, det är en reflex. Så den blir ju då, ska vi kalla den distance D. D är lika med
C gånger T genom 2. 343 gånger 9 millisekunder. Och hur skriver vi den då? Ja, vi kör så här 9 gånger 10 upphöjt till minus 3 genom 2 är lika med, och så slår vi den där. 9 gånger milli. 1,5 meter. Sådär. Och där har vi svaret på den andra och ja, den sista av de här uppgifterna. Perfekt. Ja, men då har vi gått igenom hela den här tentalösningarna. Så jag hoppas jag har fångat upp allting. Hör av er om det är några fler funderingar ni har kring det här och hoppas det funkade bättre med den här virtuella whiteboarden. Jag tror faktiskt på det här konceptet. Det är nog något jag kommer att ta med mig till framtida kurser och utbildningar. Så vem det nu var som gav den feedbacken, tack så jättemycket. Det var ett väldigt bra tips. Så ni ser här vad tydligt det blir, alltså när man som lärare får återkoppling från er på vad ni önskar att jag ska göra. Jag har ju ingen aning, men ni talar ju om för mig. Alltså, kan du kanske testa att göra si eller så? Så provar vi och ser hur det går. Och jag håller med, det känns skönt att kunna skissa som om man hade haft penna och papper istället. Det är nice. All right. Tack ska ni ha för att ni lyssnade. Ha en trevlig sommar. Ciao!